eller? Ja. Upp här, upp här, upp här. Bra där! Kom igen! Johannes, är du med? Där är Erik, där Samuel står, ska du stå. Kom igen, nu vill jag se händer! Samuel, ett steg närmare. Hela vägen! Nej, men... Åh, vad synd! Ah! Fan också! Nej, det är inte bra! Kom igen, ni måste tackla honom! Jakob! Nu Jakob! Passa! Du ska inte tackla med din överhand! Kom igen, Axel! Kom igen nu! Yeah,
Nej! Tapp! Nej! Kloga! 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 Va? Han är i huvud. Ja, han är i huvud. Yes. Kom igen nu, Liv! Yes, nu så... Men han dör. Men vi har... Han bara spelat, så han är oförfattat att han spelat med... Usix. Det är folk i familjen. Ja. Spelar han också? Ja. Han vill spela. Så han är också oförfattat att han spelat med... Ja. Det är antagligen på den här sättet. Hjälp honom! Är det Jakob? Är det dig? Är det dig? Ja, kom igen, kom igen, kom igen! Det var nära, ja. Inkast, kom igen Malmö! Hela vägen nu, passa! Ut med bollen! Ut! Ut med ballen! Nej, de vill inte. Nej, det är en dubbel mumma. Ja, jag ser. Det är ju rätt då! 5-5. Titta på spelarna!
Andra hållet. Härligt. Ja, så. Kom igen nu! Titta vad det passar! That's it, land on him. Tony, on off! Oh, Declan! Håller på med nu! Filip!
Tacka! Så jävla nöjd. Här är en ting! Här är en ting! Jag är den! Här är inte dig! Jag sprang iväg från dig! Spring upp nu! Varför går vi inte klungor? Ser vi här att vi spelar mycket tuffare? Det är en match med helt annorlunda. Känns det bra? Mycket tuffare. Så förlorar ni denna, så det är det. Varför spelar vi inte stå i förra matchen? Varför? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Ut i kedjan! Vad ni gör nu? Ut i kedjan! Avpass! Nej! Nej! Där går Alex! Kom igen nu! Bra Skåne! Come on,
Linja upp och pressa nu! Koga bollen! Finished.